Jag har ett polynom och jag vet att polynomet har nollställen när x är lika med 1 och x är lika med 4. Och jag vet att polynomets värde är minus 2 när x är 0. Och stämmer det då att polynomet när x är 0 är lika med polynomets värde när det är 6? Ja, det första jag gör det är att jag ska försöka rita upp det här. Och det är svårt att rita på den här plattan. Sådär. Och sedan så ritar jag en x-axel här någonstans. Sådär, på det sättet. Och så att här har jag då mitt x. Och här borta har jag mina y-värden. Här någonstans har jag mitt x1. Här är värdet 1 då. Och här borta någonstans är värdet 4. Sedan så vet jag det att polynomets värde när x är 0 är minus 2. Så polynomet går någonting så här då. Det kommer, jag kan byta färg här och försöka även att göra den här linjen lite tjockare kanske. Här så har jag mitt polynom. Nu ber jag om ursäkt för nu kommer den här ritningen inte att bli så vacker. Oj. Sådär, oj. Jag suddar bort den där delen för jag tycker inte det är roligt när det misstämmer alldeles för mycket. Och jag tar och korrigerar mitt läge när x är lika med 1 så att det stämmer med min bild. Sådär, och så sätter jag x är lika med, jag sätter x är lika med 1 här. 1, och så sätter jag x lika med 4 där. Så polynomet ser ut någonting sånt här. Vad jag ville visa med den här dåliga skissen, det var att jag ville få ut symmetrilinjen. För mitt emellan de här två nollställena, där har jag min symmetrilinje. Och jag ska försöka rita den. Oj. Där. Har jag min symmetrilinje. Och då är det så här att den symmetrilinjen ligger då mitt emellan ettan och fyran. Så för att veta var någonstans den ligger så tar jag 4 plus 1 och delar med 2. Så får jag 5 delat med 2 lika med 2,5. Så här har jag x lika med 2,5. Så då är det så att om jag vet att den här det här polynomet skär kurvan här nere när y-värdet är minus 2, så ser jag att det här avståndet från den här punkten in till symmetrilinjen längs x-axeln, den är 2,5. Så om jag går på andra sidan 2,5 här, då kommer mitt polynom att passera den punkten. Så det där är också 2,5. Så när x-värdet är lika med 5 här, då kommer polynomets värde när x är lika med 5 kommer att vara lika med polynomets värde när x är lika med 0. Och det kommer att vara minus 2. Och eftersom den här kurvan, det här polynomet avtar här borta, så kommer polynomets värde inte att vara lika med polynomets värde vid 0. Alltså när x är lika med 0. Så svaret på den här frågan är svar nej. Det stämmer ej. Kan skriva så här, polynomets värde när x är lika med 0 är lika med polynomets värde när x är lika med 5 som är lika med minus 2. Och jag får även veta att polynomets värde vid 6 är mindre än minus 2 eftersom den här kurvan kommer att gå neråt så här. Så.